I östra Frankrike ligger en av världens vackraste vinregioner. Här i Alsace hittar vi pittoreska byar såsom Kaiserberg, Riquewihr, Ribeauvillé och Turckheim. Här är det soligt, här är det torrt. Här finns idylliska vingårdar längs med Vogesernas sluttning som vetter mot tyska Schwarzwaldskogen och Renfloden. Tack vare Vogeserna så är Alsace en av Frankrikes torraste och soligaste regioner. Här odlas Riesling, här odlas Pinot Gris, här odlas Gewürztraminer, Pinot Noir, Pinot Blanc. Man gör vita viner, man gör röda viner, man gör mousserande viner. Det finns en enorm mångfald att upptäcka här i Alsace. Jag heter Anja Körling. Jag är på resa i Alsace för att utforska de fantastiska vinerna, de vackra byarna och inte minst de underbara, mysiga källarna fyllda med goda, goda viner. Av alla de druvor som odlas i Alsace så finns det några som jag vill att du ska komma ihåg. Det är Riesling. Det är Pinot Gris, det är Gewürztraminer och Pinot Noir för den som vill ha något rött i glaset. Riesling känner man igen på den höga syran, mineral, citrus, toner utav syrlig frukt som är päron, äpple till exempel. Pinot Gris däremot, det är mer vitpeppar, lite kryddigt. Gewürztraminer, ja det är ju den parfymerade, den blommiga, aromatiska druvan och sen naturligtvis Pinot Noir, den röda. Röda bär, syra, strävhet, tanniner, härlig struktur, ett perfekt matvin. I Alsace finns ingen bag-in-box. Oavsett flaskstorlek, om det är halvflaska, vanlig flaska, magnum, eller till och med en dubbelmagnum, det vill säga 3 liter, så är den alltid i den typiska flöjtflaskan, eller flyt. Aldrig bag-in-box, det gillar vi. Bra vin, det görs i vingården. Det betyder att det måste vara en hög kvalitet på druvorna. Allting som påverkar vingården, det geografiska läget, om det är en sluttning eller om det är flack mark, hur brant sluttningen är, vad vinrankan har vuxit i för jord, vad det är för typ av berggrund och vad det är för lera eller grus eller vad det kan vara. Allting tillsammans, det påverkar vinrankan och det kallar fransmännen för terroir. Av alla vingårdar i Alsace så finns det några som är riktigt, riktigt bra som har fått klassificeringen Grand Cru. 51 stycken eller bara 4% utav all vingårdsmark här i Alsace är Grand Cru. Cru är det franska ordet för växtplats. Och för att det ska bli Grand Cru så måste terroir vara precis som det ska. Ni vet, vi pratar om sluttning, vi pratar om jordmån, vi pratar om väder. Alla de olika elementen är till förmån för vinrankan. Just här i Altenberg de Bergheim är det inte bara Grand Cru utan det är också ekologisk odling. Vilket gör att vinerna blir ännu bättre. Tell me, why is it important to you to be organic? There are many reasons we think that organic is better. And first of all, I think when the vines are in a better environment, no chemicals, they grow better, they make better grapes. With right. Better grapes, we can just make better wines. Makes sense. Second reason, which is very important, is for all the people who are working every day in the vineyard. It's better if they are not with all these bad chemicals.
And of course, for me, the third reason, which is very important also, is for the future generations. Here's to the next generation. Cheers. Vi är på marknaden i Colmar här i Alsace. Det är dignande stånd utav grönsaker, utav frukt, utav ostar, fisk, skaldjur, charkuterier, kött. Det finns allt man kan önska sig för en god måltid. Det är en fröjd att få vara här och insupa alla intryck, dofter, färger. Det är verkligen någonting som måste upplevas. Är det någonting man verkligen kan i Alsace så är det ju naturligtvis sparris. Och gärna vit sparris när det är säsong, och det är det nu. Sparrisen sorteras beroende på grovlek. Det finns de riktigt grova till de lite finare. Båda är lika läckra, men det beror lite på vad man vill ha på sin tallrik. Sparrisen förade jag själv att pochera med vitt vin, smör och lite salt. Servera med ett glas kall risling, så är dagen perfekt. Vit sparris, här serverad med lax, lite charkuterier och en ljuvlig dressing utav ost, olivolja, citrus och örter. Och så självklart till det ett glas risling. Fantastiskt. Det är det här som är Alsace. Var fjärde flaska som görs i Alsace är en Crémant. Crémant är det franska namnet för mousserande vin. Det är mousserande vin som görs med traditionell metod. Det betyder att det är stilla viner som blandas, sen buteljeras och så får det jäsa en andra gång i flaskan och lagras med sin jästfällning i minst 12 månader. Många gånger så lagras det mycket längre än 12 månader, men minst 12 månader. Man använder Pinot Blanc, man använder Riesling, man använder Auxerrois, man använder Pinot Noir. Massor utav olika druvor används för att få så stor komplexitet och så bra smak som bara möjligt. Var fjärde flaska, det betyder att nästan varje producent gör några eller flera flaskor mousserande vin. Jag är säker på att jag har sett en utav dem här någonstans i vingården. Häng med! Hallå Sylvain! Hallå! Ça va? Yes, me. So when is the best time to drink Crémant? Morning, afternoon, evening, all day long? You don't have a good time to drink Crémant. You just have the good opportunity. Very good. Cheers. Cheers. But if you want to pair Crémant with food, it's perfect with sushi, with seafood, with a light starter, or just when you need to enjoy a moment with your friend. Sylvain, you're a good friend. I'm enjoying the moment. So, Philippe, tell me, what does Alsace mean to you? Alors, Alsace is a sort of a cocktail where you get landscape, you get history, geography, and you get also the people. It means sensitivity, emotional surrounding, and also the vision for the present moment and the future. What is your passion? Alors, our passion with my cousin Frédéric is a passion about what we call, the French people call, terroir. Terroir is a sort of interference between the soil, the climate, the producer and the consumer. Cheers. Entre tombé.
nästan alla producenter längs med Route du Vin, eller vinrutten som man skulle kunna säga på svenska, har öppet och tar emot besökare. Till Alsace kan man resa med flyg, med tåg, med bil, alla månader om året. Jag vet i alla fall att hit till Alsace bara måste jag komma tillbaka.